Ja, hallå. Hej, jag ringer från Verisure Ja. Hemlarm. Har du kollat på larm på vår hemsida eller har jag kommit fel här kanske? Det stämmer, ja. Ja. Okej, du kollade precis här för någon minut sedan, eller? Kan det vara korrekt? Ja. Är det så att du har något idag eller hur går tankar, funderingar för dig där? Helt klart, hej, väldigt bra. Vad sa du? Att... Var bor du, i Stockholm eller? Nej, i Linköping. Ja. Var vart det nu Fortfarande. då? Fortfarande. Jag sitter i Linköping, gör jag. Det hör sig Jag vet inte vart du bor. långt borta, så jag tänkte, vad var det nu för fel? Ja, är fel på min telefon kanske. Jag vet inte. Hör du mig bättre nu kanske, eller? Ja, så var det ju. Men som sagt, jag tänkte kolla med dig. Du kikade ju på lite larm och säkerhet. Är det någonting som du har idag där eller? Vad sa du? Du kollade ju på larm och lite säkerhet på vår hemsida precis. Är det så att du har något larm idag där eller hur går tankarna för dig? Gör det där? Ja, jag frågade om du har någonting idag för du kollade ju på vår hemsida kring larm va? Är det korrekt eller? Förstår du meningen med det hela då? Ja. Jag hör att du är förnuftig. Du försöker inte omvandla mig att jag måste göra precis som du. Nej. Men du behöver ju inte Varför det? påverka andra att den ska måste göra samma sak, va? Hur menar du? Nu förstår jag inte det riktigt. Jag har inte vetat om sånt där, för nu har jag börjat. De upplyser så att man får ju veta mer med. Men larm och säkerhet, är det någonting som du har intresse av eller hur tänker du där liksom? Ja, jag hade den problemet i princip hela mitt liv att jag har sett dåligt. Ja, okej. Jag är Hur ju tänker du? 74 år nu. Ja. Hur tänker du då? Alltså kring larm och säkerhet, är det någonting du är i behov av eller? Så det här går genom att man använder dator, för där har man ju register på alla telefonnummer. Ja, precis. Jag har dålig synförmåga, men det är ingen som är ut så mycket som jag. Alltså det är inte så mycket som vad då? En gång till. Vad heter det då? Mat på bibliska, vad heter det? Ja, det vet jag inte. Om du har en kristen tro, ja men behåll den och använd den på ditt sätt. Ja. Okej, okay. Men jag tänker säkerhet och larm. Var det någonting du hade intresse av om du kollade på vår hemsida eller har jag kommit fel här kanske? Nej, men jag får häcken exakt i samma nivå runt huset utan att jag behöver anstränga mig. Vad sa du runt huset? Vad då för något? Helt klart, det är väldigt bra. Väldigt bra. Var bor du, i Stockholm eller? Nej, jag sitter i Linköping fortfarande. Var vart det nu då? Linköping fortfarande. Det hör sig långt borta, så jag tänkte, vad var det nu för fel? Nej, det är väl i så fall telefonen som sagt det är fel på. Men jag sitter fortfarande i Linköping och vi pratar över telefon, du och jag. Ja, så var det ju. Men jag tror jag måste ha kommit fel här. Så jag får ursäkta det så får du ha en fortsatt trevlig dag här. Vad sa du? Nej, jag tänkte som sagt jag får tacka dig så får du ha en fortsatt trevlig dag här.
gör det. Ja, jag får tacka dig så får du ha en fortsatt till idag. Hej då. Jag förstår du meningen med det hela då? Mm. Förluster. Du försöker inte omvandla mig att jag måste göra precis som du. Det har du sagt innan. Men du behöver ju inte påverka andra. Den ska måste göra samma sak, va? Nu förstår jag inte vad du menar. Jag har inte vetat om sånt där. För nu har jag börjat... De upplyser ju så att man får ju veta mer med. Mm. Men jag får tacka dig för de fortsatt till idag. Ja, jag har haft problem med i princip hela mitt liv att jag har sett dåligt. Ja, det sa du också. Jag är ju 44 år nu. Nej. Så här går genom att man använder dator. För där har man ju register på alla telefonnummer. Mm. Det sa du också förut. Du har upprepat det 2 gånger nu. Jag måste lägga på. Jag måste ringa vidare. Du får en fortsatt TV idag här. Okej? Okay? Tack så mycket.